Gary Neville och Jamie Carragher, Sky. Ja, jag tycker att de diskuterade David Luiz klipp som jag såg. Det jag tycker båda är att, alltså, först visar Carragher att han är extremt begränsad när det gäller taktisk förståelse. Han är fyrkantig som en, ja, som en gnu. Carragher. Ja. Neville är lite mer vidsynt, men jag tycker båda de får missa att det är just mellantinget av det man, alltså, Neville börjar berömma Luiz för att han är ute och fladdrar så här. Och jag bara, jo, fast om han är här ute, ja, men det är, sen fortsätter han dessutom. Men det är ju jättebra de gånger han bryter, och det ska man väl ha, den kapaciteten ska man ju absolut, det är ju det som är grejen. En bra taktik är inte, man passar ju inte taktik eller spelarna in i taktiken, man måste ju se twitcha det lite. Och det är därför, men det var bara en sån sak, det kan vi ta upp en annan gång. Jag tycker om att se det, jag tycker det de gör är sjukt roligt i alla fall. Liksom. Ja, precis. Det skulle jag vilja göra, sitta och diskutera på det sättet och komma med synpunkter. Men annars skulle man kunna kolla lite bara på Malmö. Jag tyckte att de i den här matchen, tyckte de är jävligt mycket rätt. Är vi inte trötta på Malmö nu, eller? Jag tycker bara man sätter det i rätt perspektiv. De var inte intresserade av att vinna. Och tittar man så här, jag tyckte bara att i ett sånt här läge när man spelar så här lågt, när man vinner bollen, ska man alltid, det här ska man prata om innan, då gör de här forcerna så här. Den här forcen kommer med och är spelbar. Här kommer Juventus trebackslinje vara sjukt aggressiv på den här spelaren. Därför man alltid i blindo ska spela in en där. För de trycker upp, Lichtsteiner är här. Asamoah, det är sån här borde de se liksom. På förhand, Asamoah är där. De spelar med Marquinhos som är ensam, Pogba. De spelar ju rätt offensivt Juventus liksom. När man vinner bollen här, istället för att han följer med som svensk fotboll, skit i det. Visst, det kommer vara några bollar som faktiskt panikrensas här som han missar att ta hand om. Men istället, så fort man har pröva sökt den här ytan. För att i den här förflyttningen, när bollen är här, de måste flytta över ett zonspel. Om han bara rör sig bort, det behöver inte ens vara bra den här bollen. Där har man fått tag på den, sen kommer pressen. De har ju fått ett omställningsläge liksom. Och det blir en förflyttning på de andra målsidan idag. Och så är det klart att de kanske läser efter han, men även om han läser den, ska han släppa sin linje, följa. Han har all fördel här. Och det funkar extremt bra eftersom Lichtsteiner är så jävla offensiv. Och det funkar mindre bra på den sidan. Alltså Mo är bättre på att läsa av. Men han är också offensiv. Och det är säkert som jag tycker att det här är sånt man borde, när man tittar på Juventus, så fan, vi kommer hamna här nere med vår fembackslinje. Och det är ju rätt beslut att hamna där nere. För att de skulle ju förmodligen kunna ha gjort 4-0 annars. Men vi måste ju titta på hur vi ska ta oss ur. Och visst, vi ska spela oss ur, men om vi inte lyckas med det, vilket är en möjlighet att vi inte gör, vad gör vi? Det är sådana grejer som jag tycker är fundamental. Att man måste ha klart. Där hävdar ju du alltid att Allegri gjorde så bra. Nej, han hade en annan grej. Att han hade, ja, man hade bestämt ju, okej, okay, den ska gå hit, den ska gå hit. Ja, jag menar inte Juventus. Han hade rörelser. När bollen spelade så här, så hade han alltid, den här spelaren spelade här, han kunde på en touch sätta in här eller släppa. Så fanns det alltid folk på plats. Men sen så, det spelar han inte alls lika mycket. Milan av förklarlig anledning. Ju högre upp du kommer, ju bättre lag du har, desto mer måste man ju överlåta till, också till dem. Men alltså, återigen, jag tycker att Roma är, om man tittar Roma, det är taktiskt. Du är kär i säsongens Roma. Ja, förra året. Eller förra säsongens också. Garcias Roma. Ja, Garcia. Garcia också. Ja, han är fransman, eller? Oscar, vad säger man? De är inte bäst, för de har inte bästa spelarna. Då tänker jag på Luigi Garcia. Kommer du ihåg han backen? Stenordback i Lecce. Vad sa du? Nej, det kommer jag inte ihåg. Det där har du bett. Nu? Går ut nu? Aha. Men det kommer vi återgå till. Vad jag menar med Roma är att de är komplexa taktiskt sett. De har allting i det här, och det kan vi återkomma till en annan gång. Men därför de är inte bästa laget, för det är det ju inte. De har inte bästa spelarna. Men, och det är inte säkert att man kan ha ett sånt system med ett lag som Barcelona, eftersom det finns individualister där som inte kommer göra allt det som krävs. Liksom. Men det är en annan sak. Det var rätt varmt där inne. Vi heta. Du skulle göra det under programmet, sa vi. Ja, jag tänkte det. Eller jag tänkte så här, är det nya programpunkten eller? Ja, exakt. du var inte nere i Paris igår? Nej, jag gjorde inte den matchen alls. Jag gjorde Bayern igår. Och sen 6-0 va? Ja, sen kollade jag på Palermo Inter. Och Barcelona. Jag måste säga att titta två matcher samtidigt, inte optimalt. Fast det är inte bra att göra det, så den där övningen är för kids. Det är lite projektplacering här, Rosenborg. Det är bra. Vad säger du? Det är bra. I love to hear it. Nej, men det går inte. Man kan inte göra en seriös analys. Ja, men man väljer väg. Idag väljer den här matchen och den kollar på ordentligt. Om man sitter och gör den här övningen med att ha tre skärmar eller något liknande, då blir man för splittrad.
Alltså man har lite koll på alla tre. På alla tre. Eller två, men man kan dem inte riktigt, riktigt bra. Nej. Men om du kollar på en match. Men tre går inte heller. Två tycker jag är maximum. Nej, men om man kollar på en match och så bara kör man den all in. Bara kolla på den. Och sen så kan man gå och kolla en jävla repris på de andra sen. Om man är så jävla sugen på att se ett speciellt lag. Jo, kolla på match så man kan faktiskt. För du vet, för många som sitter efteråt så bara, den där jäveln är så, den är så. Nej, så. Men och så har man inte sett hela matchen. Nej, men då måste man ju absolut, om man ska göra en seriös analys, ja, måste du se en match. Visst, det är viktigt att vara seriös. Absolut, men du kan ju också vara seriös i avsnittet att jag ska göra en liten analys på två lag. Ja, men jag håller med dig, man kan inte göra, för det är väldigt många. Jag har sett många på alla möjliga arbetsplatser, just i tv och i andra journalister, som sitter och tittar på det, springer en massa andra grejer. Så bara, tvärsäkert, man bara... What the fuck? Vad har du sett egentligen? Nej, exakt. Ja, det går inte. Det är seriöst. Det är problematiskt sagt, perfekta, måste jag säga, på massa andra arbetsplatser, eller vad det nu. Ja, men vad fan. Det är skandal, Christian. Ja, det skulle han suga tag i. Du ska börja på kvällstidning i Borrell. Ja. Nej, det vet jag inte om jag ska. Nej, men du har ju den ådran. Ja, exakt. Fan, du plockar ju upp skandalerna så jävla direkt. Gör du inte det då? Nej. Eller ibland kanske, vad vet jag. Men bara en sista grej på det här. Det tycker jag extremt mycket om på Sky, talar om de här direkta golv där man kan följa en tv-skärm eller ha det på datorn möjligtvis. Så snurrar runt på alla. Så får man se lite av alla, men man ser en match. För de kommenterar ju också bilderna, för det är skillnaden när man ser... Vänta, vad sa du? Jag satt och kollade på annat. Ja. Kids. Okej, kan inte börja där. Nej, men de har sett direkta golv. Alltså du följer ju, och då kommenterar direkta, de här, på de hoppar. Ja. Så sänder de några minuter därifrån, några minuter därifrån, så kommer de där i målen är. För skillnaden till exempel med instant highlights på UEFA:s Champions League och Europa League är att där får du ingen kommentering. Så att är du inte med och tittar hela tiden, så är du inte med vad som händer riktigt. Här kan ni ha det med ljud på, sitta och titta på en match, och då får du faktiskt rätt bra koll på den matchen och ändå se mål och de andra. Men alltså jag tycker det så här, tycker jag, ja, men det är klart det är bra, och det är ungefär som radiosporten. Ja. Radiosporten, om det är liksom full omgång, om det är hockey eller om det är Champions League, och de verkligen går in för, de har folk på plats och alltihopa, och man går mellan arenorna, målgingen som kommer och bara shit, nu är någonting på gång och så här. Det är bra underhållning. Exakt. Och du får en hyfsad bild av vad som har hänt, vad som har hänt liksom sådär. Men man kan ju inte göra analysen. Nej, eller vet sådär. Och det är det jag menar. Folk sitter och kollar på 1000 olika jävla skärmar. Och det är second screen och third screen och fourth screen och bla bla bla. Sådär. Och sen står de fast så stenhårt. Bara, bam! Jävla dålig match där. Den där gör det och det. Och den gör det och det där. Och den gör det. Och då är 100% på alltihopa. Men det är bra att folk gör så. För om man är seriös då, så kan man ju särskilja sig och märkas. Ja, kanske. Men det tråkiga är ju att många tv-kanaler jobbar ju på samma sätt när det är... Absolut. Att liksom så här, Martin, har du koll på den? Och så kollar du lite grann på de andra matcherna också. Och sen får du frågor kanske liksom, som är ganska... Liksom så ja, här, men då kan man i sitt anförande tycka svara på att jag har inte sett fast matchen. Fast inte många som vågar göra nej. Det. Nej, det tycker jag är väldigt viktigt. Jag tycker uttaget ingångsvärden i en analys är extremt viktiga att berätta. Som att, ja, jag är AIK-are, jag tittar på Hans och Hammarby här. Ni vet det, har det med i beaktning. Så är det upp till er att bedöma om jag kan vara objektiv eller mer subjektiv och så vidare. Mm. Men allt ska alltid... Alla kort på bordet. Exakt. Och det tycker jag alla, alla ska våga göra det. Ja, ja, fast det är för många jävla muppar som bara, jag håller inte på något lag. Varför inte det? Nej, för att jag håller inte på något lag. Men bara, men jag vet ju att ett lag i tredje divisionen. Ja, men det är bara bullshit. Men så vet man att de håller på ett lag. Ja, man kan fan märka. Okay. Ja, men då okej. Okay. Hjälp mig nu, två vettiga herrar här. Jag tycker det är inget. Varför är det okej att så här, det är inte okej att Martin säger så här, jag håller på AIK. Och sen så ska du bevaka svensk idrott. Men okej att någon säger så här, jag håller på Tottenham. Och sen så bevakar man Premier League. Alltså det är ju samma... Absolut. Eller hur? Men ja, helt plötsligt är... blir det ju så här problem där, men inte, det är okej där, men inte okej där. Alltså den, Sen är det faktiskt så att... Alltså rent generellt gör man ju alldeles för stor grej av det här. Ja, men jag skiter i det. Ja, men jag skiter vad folk håller på. Jag menar det, men hela den diskussionen om att... Ja, dels är det bättre att alla vet det, och sen också, jag menar, är man uppenbart liksom... Partisk, så kommer du inte få fler jobb. Och det går... Och du känner att du... Eller folk tycker att du resonerar konstigt, du går fel i analyser och...
då blir det liksom ingen trovärdighet kvar. Så att jag tycker det där det sköter sig mot sig självt. Absolut. Kan jag tycka. Det, och fram i korten bordet så sköter det absolut sig självt. Ska du iväg någonstans sen så du kollar på klockan? Nej, det ska jag inte. Jag bara tycker det var så skönt att pilla på. Nej. Ja, jag gillar mig. Den är mycket dyrare än klockan. Den där var jävligt snygg dock. Ursäkta min språk. Men en sista grej bara på det här. Jag har full förståelse där så. För jag som ändå bedömer att jag är en väldigt taktisk och analytisk skicklig fotbollstittare. Jag kan, när mina lagspelare har jag också svårt att hålla mig neutral, absolut. Och på TV och kan bli irriterad. Men inte när du jobbar? Nej, nej, men jag har aldrig jobbat med AIK eller i TV. Okay. Men i matchens situation, men det är alltid roligt där när man gjort som är Milan-Juventus i lördags. När jag får sms och Twitter-meddelanden och till och med mejla folk från båda lägen som tycker att jag har varit så partisk mot ena läget. Vilken match var det? Milan-Juventus. Men så är det ju, det är inte bara dem. Det är inte, det, så här är det. Mm. Och någonstans har jag full förståelse för att det kan bli så. Men man skulle önska att folk sansade sig lite ibland. För det blir lite sådär, ja, fast nu säger den här supporten för det laget precis tvärt emot vad du säger. Ja, det är bra. Det är ju, men jag älskar att folk bryr sig. Taken. Exakt. Men du, ska vi ta och rulla igång den här sändningen? Vi är lite senare. Mm. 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 Någonstans. Är vi ju sena. Men du, men det är som är fint med live ju. Du kan ju bara klippa in här nu så gör jag program på, eller? Jo, ja, precis. Mm. Men jag tänkte bara för vår egen skull. Absolut. Jag precis. Förlåt. Har ni käkat förresten? Nej. Nope. Okej. Okay. Ja. Men du, Budda är tillbaks. He's back. Tackar. Han sitter bara och tittar också. Vi bekantar sig med omgivningen och han rör sig inte så mycket idag. Nej. Varken så att säga, rent fysiskt eller hemska tankar, inte mentalt heller. Han åker ju rakt in i en Arsenal-diskussion med mig, så att, det var inte så jävla kul att vara tillbaka förmodligen. Blev han paralyserad sen, eller vad tänkte du? Jag vet inte. Men är det härligt att han är tillbaka? Ja, jag tänkte han kunde sätta sig på Wenger kanske, så Wenger kunde... Å andra sidan rör ju inte Wenger på sig så jävla mycket. Så att, jo, han springer varje morgon. Ja, det gör det. Tar jag, det är klart han är. Det finns väl världens mest vältränade... Hur gammal 64 han är? 64 år. Jag vill, ja, men det är ju... Jag hade något sånt där, en sån där krönika på gång när han fyllde 64, apropå välvalda gamla Beatles-låtar. Mm. Fina When Beatles-låtar. I'm 64. Ja, och så är det tänkte så jag att jag skulle... Är? Ja, visst. Du har vit skjorta på dig i alla fall. Ja. Det gillar jag. Vita skjortor gillar jag absolut generellt. Ja. Sen att du har på dig, det är ännu bättre så, såklart, Christian. Ja, eller hur? Ja. Härligt. Då får man väl säga så här. Välkomna till Eurotalk den 22/9/2014. Precis, utan nya muggar. Det var ingen som fattade att vi ville att någon skulle droppa förbi med lite sköna muggar. Ja. Tänkte jag lite så att någon skulle. Det kan jag förstå om de inte förstod, för det var ganska långsökt. Det fattade inte jag heller. Nej, jag menar inte att det var en... Det kunde vara en tänkbar sidoeffekt. Ja. Ja. Jag tyckte det var långsökt. Du, vi har ju fått lite kritik i sociala medier. Mm. Det låter bra tycker jag. Ja, exakt. Vad sa du? Om den är konstruktiv åtminstone. Jag vet inte, så här Love Ekman säger så här: börja med delar igen. Blir för mycket podd över surret. Saknar lite struktur som jag tycker gamla Eurotalk hade. Det är väl lite grann som Garcias Roma är lite grann. Det är mycket energi och för den oinvigde är det kanske inte så lätt att se den struktur som ändå är där inne. Så jag säger till Love att det är love som gäller. Ja, och kärleken är? Alltid närvarande, eller hur? Ja, ja visst. Och kilometrarna är långa. Många. Kilometrarna är många, kärleken är stor. Ja. Har du lärt dig den? Alltså? Klart, ja. Den är väldigt vacker, är den ja, inte? Ja, precis. Jag har ju då en annan poetisk grej på samma tema. Ja. Det är det här härliga när folk säger att de är... man gör inte vissa grejer. Typ så här att jag gör inte Bayern Värnamo utan jag gör bara Milan Juventus, du vet sådär. Och då har jag, då brukar jag säga så här, om man är för stor för det lilla så är man för liten för det stora. Oh. Den är ganska bra. Den är faktiskt ganska bra.
Ja. Den touchar ju lite grann Sakis Zlatandis också, eller hur va? Forte con i deboli, deboli con i forte, alltså stark mot de svaga, svag mot de starka. Så att jag känner att du och Saki lite grann i samma fack här. Och det är beröm. Ja, det, jo. Det citatet måste vi nästan utvärdera sen också. Ja, om det stämmer. Om det stämmer, ja, exakt. Precis, den stora hämmaren, vad han håller på med egentligen. Ja. Du, Balotelli skrev ju någonting om när Manchester United torska. Typ så här Manchester United LOL. Mm. Alltså LOL, laughing out loud. Som det, ja, du vet. Lite onödigt kan man tycka. Han lirar i Liverpool, han har lirat i City. Oh. Två rivaliserande lag, tydligt rivaliserande lag till United. Du får mena med onödigt. Jag tycker det är onödigt. Så här. Men det som är onödigt är väl den avskyvärda de avskyvärda kommentarerna som är liksom det har inte jag tagit del av, så nu får ju du återberätta. Ja, men de är tydligt rasistiska liksom. Och så vidare. Varför känner folk att man, eller så här, är det inte så att man får se kommentarer om Balotelli, uttalanden om Balotelli som är bra mycket tuffare och smutsigare än mot andra spelare? Känns det inte som att han får ganska mycket skit den här stackars Marius? Folk är ju väldigt trött på honom, tror jag personligen. Alltså, men han börjar ju inte med samma ingångs, alltså han på ingångsvärden. Han börjar ju mycket högre upp i den här skalan av att folk inte tolererar saker från honom. Jag är absolut inne på det du säger. Jag såg det i talen också, tycker jag. Han bäddar som man får man ligga. Ja, nej, han beter sig knappast på ett bra sätt. Det ska vi inte, alltså, han förtjänar att få skit. Men den mängd skit han har fått och på det sätt skiten har kommit på honom. Det blev tyvärr sist underton det också. Jag ber om ursäkt för den. Men nej, jag håller med dig. Och sen kan jag tycka att jag vill utföra det. Vad tycker du är onödigt med en tweeten? Nej, men jag tycker man ska ha respekt. Nu kan man ju tycka att det var ont blod när han lämnade City, möjligtvis. Mm. Men jag uppfattar att så fantastiskt ont blod var det väl inte. Inte i min värld i alla fall. Då tycker jag att man ska inte hålla på. Och man ska inte bråka med. Om det inte är uppenbar polemik när man lämnar, ska du inte bråka med gamla klubbar. Men United han tittade. Jag tyckte så att det var mot... Nej, United. Det var mot United. Aha, nej, då håller jag med. Om det har varit City, ja, det är helt rätt. Då ska man inte göra det. Men det var mot United. Ja, det var jag som hörde illa. Jag tolkar det som att han har gjort mot sin gamla klubb. Nej. United. Ja, då så. Ja, då är det lite roligare i alla fall. Ja. För då är det bara onödigt. Och inte bara tråkigt. Nej. Utan, för då är det lite onödigt bara för att han riskerar att få mer. Folk blir irriterade. Han sätter själv fokus kanske lite onödigt. Men... Nej, men sånt här är han ju bra på i början i en klubb. Att jag menar med den Uber-rivaliteten. Det var det jag tänkte när du sa City och Liverpool. Att det var så hård rivalitet. Jag fan kände inte riktigt. Nej, att vara mot City tydliga. Mot United, Liverpool mot United. Ja. Sa jag ju. Ja, men det är ju säkert jag som inte... Jag har ju åkt tåg hela morgonen. Jag är ju helt... Det funkade sådär. Bra i alla fall, men jag tänkte på med det väder det var. Det kunde ju ha varit försening. Ja, det var faktiskt till och med... Det var inte ens i tid, utan det var före tid. Vad säger man? Tack, jag säger jag. Får mycket skit. Det var ju inte direkt så. Nu ska de få beröm när de förtjänar. Är det okej att jag drar... tillbaka programmet till fotbollen då? Den europeiska. Ja, och konstaterar... Att jag ska väl göra någon form av programförklaring för dagen, eller? Exakt. Ja, de brukar ju du göra så bra. Ja, då gör vi det. Och jag har glömt att sätta på... Det är extra kort idag, märk väl. Alltså själva programförklaringen. Ja, och för den är ju fram-smsad. Men nu börjar programmet deep som vi kommer down. Ja, det började redan tidigare. Jo, visst. Men det är det som ligger live. Nu kan Nej. Det började tidigare. Ja. Oklart än vad vi kommer gå in, men programmet är igång. Mm. Men jag missade att sätta igång tiden. Been known to happen. Ja. Okej, okay, Eurotalk den 22/9/2014. Där vi konstaterar att Barcelona är överallt. Ja, det fick jag konstatera i alla fall. Mm. Där vi konstaterar att Chelsea och City är klart bättre än de övriga. Med ett frågetecken kanske. Ja. Men nog fan känns det så. Ja. Och Lampard utropstecken då, eller? Ja, jag är inte så mycket för andra tecken än punkt. Så att frågetecknet får någonstans... Jag förstår att du vill ha ett utropstecken. Mm. Men låt oss prata om Lampard. Låt oss också prata om energin i Inter och Milan. Mm. Intressant. Den har ju...
och låt oss dyka ner i Serie C-derbyt mellan Lecce och Regina. Ja, det finns mycket att lära sig där. Ja, om livet och om hästar. Bland annat. Ja. Låt oss konstatera att Dortmund gör det igen. Ja, det verkar ju så. Mm. Och precis när vi någonstans kände att det var så, så följde de ju som alla andra storlagen i Tyskland. Men det gjorde väl inte så mycket. Det var väl bara... Mm. De hade fullt upp med annat i veckan ju. Tyvärr. Ingenting om Milan-Juventus? Ja, alltså den där ligger väl i energin. Ja, vad dum jag är. Den ligger ju där. Okej, okay, att gör SVFF bort sig? Frågetecken. Ja, där hade eller vill du ha ett där hade jag väl inget frågetecken. Nej, vill jag minnas. Jag som satt där. Det har du satt hit, ja. För jag tyckte att det var beklämmande. Jag bryr mig inte så jättemycket om svensk fotboll. Det har ju alla fattat vad det här laget var. Men du bryr dig om Hamrén. Jag vill ändå att det ska gå. Jag vill ändå att det ska gå bra liksom. Och jag gillar inte när man skämmer ut sig och är lite dum i huvudet helt enkelt. Och här uppfattar jag att Svenska fotbollsförbundet gör bort sig. Och det grövsta i den här... 2 och 18 in i programmet och kvällstidningsrubriken. Ja, drar igång. Jag är inne på den linjen du sa tidigare. SVFF är dumma i huvudet, säger Christian Borell. Rasar. Det är helt underligt att ingen av de tidningarna har plockat upp. Du är ju faktiskt den bästa rubriksättaren jag har träffat. Alltså, jag har aldrig varit med om någon som talar så mycket rubriker som du gör, Christian. Nej, det tror jag inte. Det klarar de sig själva. Vad menar jag? SVFF-pojkarna. Ja. Men det är ju den sista punkten. Nej. Om du inte ska invertera det här nu. Och vi har en till punkt. Alltså, det hade och vi det är Åslund titta till Klopps Dortmund. Ja. Men den kan ju komma tidigare högre upp. Ja, men vi ska i alla fall det är som Garcias Roman här. Det kan antingen heter han Garcia eller så heter han Garcia. Ja, det beror på. Nej, och det beror inte Gervinho, på. Eller hur var det? Gervinho. Gervinho. Man heter väl det namn man ändå i land man är född i så här. Eller bor. Ja, men, Martin. Vänta. Ska bor man, gör det inte. Nej, vi skiter i det. Vi går vidare i programmet. Ska vi bli så språkfascister i programmet eller? Nej. Ja, vi gillar ord och språk i och för sig, men vi är inga fascister. Nej. Barcelona är överallt, konstaterar Christian Borell. Titta bara på den här. Pizzarestaurang Barcelona. Vart fan är världen på väg, konstaterar jag då. Ja, det undrar jag med faktiskt. Jag kan säga så här. Det är nära Götene, men det är inte Götene. Det är väldigt viktigt. Jag har varit hemma i Götene och gjort bra grejer. Mm. Ätit på andra pizzerier som har mycket finare namn. Men det här är Axvall. Och jag säger Axvall igen då, eftersom du harklar det där. Och jag, på något sätt så hamnar jag där på vägen från tåget mot Götene och drar en slutsats av att det står Barcelona på pizzerian här. Vad tänker du då? Nej, jag tycker att det har gått... För det första så man har stretchat varumärket. Men om är det klubben eller staden du tänker? Fan, eller bara man bryr sig om stan, ärligt. Nej, jag bara undrar vad du resonerar om. Ja, men det är klart att det är fotbollen som har utlösande faktorn här. Det kan man ju då diskutera också. Nu är visserligen Barcelona en av de här jämna systerstäderna till pizzans hemvist, Neapel. Men mig veteligen så... Gör man inte pizza i Barcelona heller? Nej, jag tycker vi kanske kan få hjälp av våra eminenta tittare och lyssnare. Det kanske är fullt av Barcelona-pizzerier runt om i landet. Vad vet jag? Det här kanske inte alls... alltså, jag för ju någonstans en tes här att det är förmodligen fullt av Barcelona-pizzerier. Eller så finns det fortfarande lite hopp om Götene. Ställer du precis en fråga till dem som lyssnar slash tittar? Ja, kan vi inte göra det? Under hashtaggen... Ingen hashtag. At Eurotalk. Lägg in bilder. Så vi lägger in bilder på pizzerior som heter Barcelona. Ja, men om och det nu ser vi finns många någon finns. Mer. Alltså, det borde inte. Alltså, det vore bra om det inte fanns fler. Men det gnager ju någonting här. Ja, jag fattar. Däremot ser de ganska bra ut. Måste vi återigen konstatera. Alltså, laget eller Barcelona. Laget. Nu återgår jag till det. Minus den här hopplösa tröjan de hade på sig igår. Är det sjukt att jag inte ens... Den rosa. Ja, ah, okej. Okay. Typ neonrosa. Det är marknadsföring som... Ja, men den är ju smutsig liksom. Ett lag ska ju ha en fast bortatröja. Det här är vår hemmatröja, det här är vår bortatröja. Ja, du måste ha tre tror jag. Jo, men sen så är det tredje. Men man behöver inte ens snurra in den tredje om det inte är nödvändigt. Men jag gillar inte det där. Nej, det är extremt få tillfällen. Ja. Okej, okay. De ser bättre ut. Rakitic mål är ju en härlig stramare. Mm.
som man kan säga, va? Är den stramare? Ja, det skulle jag säga. Jag skulle säga att det uttaget att de ser, visserligen var de lite, jag tyckte däremot att de har fortfarande problem med omställningarna innan de gör 1-0, så fanns det ju både en och två och tre tillfällen när Mattias såg inte jättebra ut. Det är problemet att ta dem kvar och lösa, men de har i alla fall delvis löst det i omvänd riktning. De spelar ju faktiskt rakt numera ibland, och de framförallt löper ju rakt ganska ofta, och det glädde mig. Och det är samma spelare som förra året eller under två års tid inte har rört sig i offensiv riktning utan boll som gör det. Så att där har ju någonting skiftat som Lysen Rike måste ha varit ansvarig för. Någon annan slutsats att det är svårt att dra. De håller ju på med en övning när det gäller målvakterna nu som heter vilar. Nej, ja, det är faktiskt ett ämne i sig. Han är verkligen tydlig med det. Nu är de i Spanien mer, för de roterar ju oftare sina målvakter, och de gör ju det med rätt stor framgång ofta. Så att vi ska inte säga att vi har rätt, men det är, tycker jag, väldigt underligt att man går in på det spåret nu. Jag tycker det är så härligt när någon kommer i den, alltså när bollen faller ut från straffområdet så där, och någon verkligen kommer. Du tänker återigen målet. Ja, och liksom. Jo, ska man göra så här, om man verkligen så här, en rudimentär analys av Barcelona senaste åren, vad har de saknat? Ja, de har ju passat i VF-förbannelse faktiskt, tycker även jag som håller på dem, att det har varit för mycket. De har alltså brutit upp för lite med att ställa om. Möter man andra motståndare, sitter mellan 60-70% av bollen i havet, ja, då kan man ju spela med en högre risknivå, vilket är rimligt att man gör när man möter lag som backar hem. Det vill säga, vinner man boll, pröva hota direkt. Gör vi inte det någon gång, blir man bollen, vi återerövrar och kommer ändå hålla i bollen. Så det är ju inte ett problem i sig. Sen andra grejen man tänker på offensivt, de skjuter ju aldrig. Nej. Och en distansskytt, ni vet ju alla vad som händer när en bra distansskytt skjuter och gör mål. Vad händer? Det tvingar upp motståndaren, det tvingar en rörelse. I den rörelsen som det föder finns det hål att hitta de här inlöpningarna, insticken, som de ändå alltid strävar efter. Så den, att de inte är så Pjanic, Rakitic, sådana spelare, att de inte har köpt någon sån tidigare är ju oerhört märkligt. Men det känner jag ju annars glädjande nog att mycket av det man diskuterar nu har de här 3-4 första matcherna sett ganska bra ut. Så att analysen är gjord och verkar fallet i min smak. Det är bara mittbacken de ska värva, för jag är ledsen, jag tycker inte den har de inte löst. Nej, men vi kan släppa det. Finns ju inte så många, säger jag då. Nej. Återigen. Nej, det är Thiago Silva som var den som skulle ha köpt. Marquinhos kanske kan bli, men sen är det Benatia, jag vet inte. Eventuellt. Säger man Benatia eller Benatia? Jag vet faktiskt inte. Nu är vi språkfascister här nu. Nej, jag vet faktiskt inte. Jag har hört på Benatia tror jag man säger egentligen. Vilket land är han ifrån? Eller vilket land bor han i? Eller? Vilket land bor han i? För vi konstaterar ju att man säger bor i vilket land den är uppväxt. Härligt. Chelsea och City gick igång igår klockan 17:00 på The Eastland i Manchester. Det blev en match som ni tycker vadå om? Jag vill höra vad ni tycker eftersom jag inte hade möjlighet att se den här. Ja, jag säger samma sak, så berätta vad som hände. Jag har inte heller sett den. Okej, okay. Nej, men första halvlek där jag tycker det var extremt ställningskrig. Inte direkt några jättechanser. Vilket var det matchen i första halvlek? Ja, kvar vid det här att nästan extremt, jag vill inte, alltså han vill inte föra matcherna på något sätt. Mourinho, ja, exakt. Han vill reagera snarare på men det någonting. Nej, men jag tycker det är märkligt ändå. Och jag förstår. Jag vet. Och det är Chelsea DNA. Vi har Chelsea spelat så i många år. Men man ser ju mellan att fan, här finns det chansen att göra någonting. Inte ens när de får en utvisad så tar Chelsea över. På slutet av matchen så känner jag så här. Okej, vilka fan är det som har en man utvisad? Är det Chelsea eller är det City? Den är inte okej någonstans. Nej, men för, alltså, du då som är Chelsea-supporter, för två saker tänker jag då. Det ena är, går det att vinna liga, cup kan man nog vinna lättare, men går det att vinna liga på att inte föra spelet mer än vad de vill göra? Går det? Tror du det? Ja, det gör det. Ja, det tror du. Ja. Det är min enda fara. Och dessutom skulle jag påstå att Mourinhos sätt att spela fotboll blir svårare och svårare. Jag tycker att det blir tydligare och tydligare att man måste ha ett eget spel. För 10 år sedan så var det, kunde man nå mycket mer på bara riskminimera. Men jag tror så här, skulle påstå att man måste ha mer. För tittar man till exempel Atletico Madrid som spelar lite samma sak, så har de ett bättre eget spel ändå när de behöver ha det. De kan föra emellanåt. Och det, nu har inte jag sett Chelsea, och jag tror fortfarande Mourinho är
får väl ändå ut, det är ett väldigt bra lag han har, men den är ändå så här en oro jag har. Alltså än så länge är ju så här, Eden Hazard är inte den spelaren som har varit fram till jul förra året än. Alltså man väntar ju fortfarande på att han ska, som Rickard Norling skulle ha sagt, blomma. Det de däremot har som de inte hade förra året är en Diego Costa som faktiskt då igår såg till så att Sabaleta blev utvisad och är ju smutsig och stygg. Kanske skulle haft någon straff emot sig. Kanske skulle haft en straff emot sig i första halvlek när han är nere och håller på och rycker och drar folk i sådär i eget straffområde. Är opolerad i vissa situationer. Men när väl chansen dök upp, han hade skottstolpen, så är han, alltså, det är ett jävla monster. Alltså, Perfekt Mourinho-spelare. Jag vet, en jävla chans. Det är nästan, vet, bam, det är nästa mål. Liksom. Men säkerheten med vilken Mourinho har pinpointat att det är just honom han behöver. För är, när han... är fantastiskt, men jag tycker det är konstigt också att han byter ut honom slut på matchen för att sen sätta in en Drogba istället. Då är det ändå ett läge när Chelsea har en man mer på banan. Alltså, borde det båda kanske, eller vad? Eller åtminstone ha Costa kvar som är ett tydligare hot. Alltså, Drogba är ju inte den Drogba som han var tidigare. Det är ju... Han är ju en förfining av Drogba, skulle jag säga. Ja. Bättre... Okej, nu kommer jag sen att få en massa älskar på. Men han är snäppet bättre tekniskt sett, skulle jag vilja påstå. Men det kanske inte är. Ja, ja. Oh, jag vet. Jag har inte sett honom så. Men sen vi ska prata lite grann om det vi pratar om. Alltså Barcelona Offsprings. Finns det ju två tydliga exempel på här runt omkring i fotbollsvärlden där det ena offspring till Barcelona är City, det andra är ju Bayern München. Ja, och så har vi det spelmässiga offspringen eventuellt då som är Arsenal, ja, då. Precis. Men det är inte dem, personellt, ja, utan det är personellt vi pratar om. Så. Så tycker jag det är intressant att se det projektet som de här då före detta Barca-människorna håller på och liksom rattar in i City. Det finns ju en tyngd. Nu blev ju Sabaleta utvisad igår. Jag tror sjätte gången han blev utvisad i City. De har en Kolarov som finns där. Alltså, det jag försöker få fram nu är att de har, om man säger så här, de har spelare som inte är stjärnorna riktigt. Men de är de här som kommer till jobbet varje dag och gör det bra utan att skina. De har tyngden in Yaya Touré. De har en som håller ihop alltihopa i Company. Alltså som finns där. Alltså jag tycker de har byggt... För så du menar att de är bättre varianter av Barcelona? Eller nej, nej, nej. Jag menar bara som köpelag då, som ändå, man får kalla det för. Så har de byggt rätt. De har byggt en tung stomme. Det är ett jobbigt lag att möta. Att de satte Agüero, apropå att sätta spelare. Någon som betyder mycket. Nu har han inte varit... där riktigt. Det har varit skadeproblem och någonting annat. De har egen Tjecko som finns där också. Som liksom, det jag försöker säga, det är ett gediget lagbygge. Det är ett intressant lagbygge med Pellegrini, vad han försöker göra med det. Men det är ett gediget bygge. Alltså det är robust liksom på något sätt. Det låter ju på dig som att de är större favoriter än Chelsea fortfarande. Nej, jag tycker de har kommit längre kanske än vad Chelsea har gjort i sitt projekt. Chelsea är ju egentligen inne i år två nya. Du menar det är sportsliga? För sen som klubbbygge gör de inte. Nej, sportsligt pratar vi om nu. Klubbbygge är en helt annan grej, för där ligger de säkert efter. Men de kan säkert dra förbi. De håller på att bygga om Islands. De ska bygga ut det och de... Finns ju fina Nike-kontakter sedan tidigare mellan de som nu styr City och satt väldigt fina avtal när de satt i Barcelona. Så där har de kommit ganska långt. Jag vet inte riktigt hur högt Adidas värderar sitt Chelsea-samarbete till exempel. Man läser inte de här stora avtalen som till exempel United får när de byter över till Adidas. Är det väl till nästa säsong? Men det jag tycker sportsligt så är ju City långt framme. Det man ser i som bygget, akademin och det de försöker göra på banan, så tycker de kommit väldigt långt. Chelsea i sin tur är ju, bygger ju nytt nu i känslan. Alltså man fasar ut en Check, man fasar ut en Ashley Cole, man fasar ut en Lampard och försöker få in nytt blod under en ny gammal manager. Så att det är år två på något sätt. Men jag tycker även Chelsea... Matic, pang, plockas in i julas, han sitter och det funkar liksom.
med honom där. Fabregas ska ju egentligen inte vara där, men är där och är en duktig. Diego Costa har konstaterat tidigare, sitter och så vidare. Så att det är ett bra bygge. Jag vill lyfta fram två spelare i Chelsea som är de här som man älskar att ha. Ivanovic. Det är, som, är ingen stor värvning när han väl värvas in, men är en jävligt bra spelare. Azpilicueta, kolla vad som hänt med honom under tiden. Så att, kommer någon Ivanovic käkade upp Ronaldinho då när den tiden, när Ronaldinho fortfarande var Ronaldinho. Den Ronaldinho. Det var första gången jag såg honom verkligen så här. Vilken spelare. Ja, men Lampard då, det är du som håller på. Jag tycker det är alltså, en spelare som byter, du vet vad jag från början tycker om det här. Jag tycker inte han ska sätta sin fot i ett annat lag där efter att han har varit i Chelsea. Men vem är jag att bedöma någonting? Chelsea-fansen accepterar jag. Jag tycker det var fantastiskt i år. Han gör mål 1-1. Ser ut som en tavla eller en staty nästan. Liksom. Mm. Väldigt värdig. Men jag tycker det är fantastiskt att de ändå bemöter honom så väl. Jag kanske ja, det vill säga då är väl... De har rätt, såklart. Domen att... Ja, de brukar ju ofta ha det. Men då måste domen vara att han någonstans blev ivägskickad och egentligen hade velat vara kvar. Det är väl egentligen det som det här är ett bevis på då, eller? Ja, det räcker inte, utan att de också står över det. Det är att han ändå väljer en annan konkurrent och ger mål på dem. Mm. För det är en sak att bli ivägskickad, för det har ju nästan alla spelare blivit som lämnar storlag. Alltid blivit. Och de flesta väljer ju ändå att spela i andra ligor då, eller? Jo, så är det. Men jag menar, han hade ju... De hade ju kunnat vara griniga här, menar jag. Men de gör ändå bedömningen att inte han som säger hej, jag vill inte köra Chelsea längre, utan att det är Chelsea som inte... Jo, men räcker inte... det? Jag tänker så här... Ja, tydligen gör ju det. Mm. Ja, det är imponerande i alla fall. Ja. Jag kan ju säga att det jag tyckte var märkligt igår, men ändå härligt, det var ju efter matchen när Lampard gick fram till bortaklacken och så tydligt applåderade den. Och det gör han ändå på Island efter en 1-1 match. Mm. Så står han där nere och då tror jag att han går dit för, eller min tanke är att han går ner och applåderar, nu kommer han fortsätta gå liksom varvet runt för att ta emot hemma publikens jubel. Men han går ner dit och sen så är han på väg av banan och vänder sig liksom om mot Chelsea-klacken och applåderar dem. Alltså, för mig var det nästan som ett statement, typ så här att jag hör hemma hos er. Jag är där borta med er. Jag är bara här och gör mål på er nu. Ja, men temporärt någonstans. Mm. Men när han är i själ och hjärta, ja, det... en del där borta. Och det är mycket i det som, dels är hans professionalism, att liksom han är superproffs. Han kliver in i den här matchen, allt vad det betyder för honom och alltihopa mot sina gamla lagkamrater och kompisar liksom så där. Det är han och Terry som går mot bollen när det blir mål också. Man vill inte veta vad Terry tänker på när han ligger där och inser att när Lampard gjort mål och det är jag som försökte blocka det här. Liksom. Men det var väl ganska uppenbart. Var det inte att han skulle göra mål, menar jag? Var inte det skrivet i stjärnorna någonstans? Nej, verkligen inte. Nej, men jag tyckte att han förhand i alla fall. Det är lätt att säga, men hur mycket tror man att det är? Alltså, vet, så här, skitsamma, det var... De har rätt såklart, fansen har alltid ja, rätt. Ja, men såhär, det var Lampard tycker jag har gjort så mycket. Han är den som har gjort flest mål. Han har gjort, jag tror att han kan vara den som kanske har gjort en av mest matcher i klubben. Vunnit ligan, vunnit Champions League, vunnit cupen. Allt det köper jag. Nej, men jag tycker någonstans att det är så härligt. Men för en gångs skull i den moderna fotbollen, eller i den här fotbollen, att folk faktiskt känner så här, vi står över hatet. Vi minns honom jo, som en av oss. Jo, jag tycker också att det är fantastiskt. Men var det verkligen självskrivet när han valde året? Nej. Och det tycker jag, det kan han ju omöjligt att veta. Nej, absolut så inte. Någonstans har han ju tagit ett beslut att skriva på för en klubb och riskerat allt det här. Vilket jag tycker är oerhört märkligt. Nu är utfallet fantastiskt positivt på alla sätt och vis, ja. Men jag tänker bara den vägen dit känns otroligt märklig. Men vi släpper det. Du, nu känner jag för att vara tyst ungefär 30 minuter till. För nu ska ni prata om energin i Inter och Milan. Christian, ta vid. Vad tänker du? Jag tänker att det finns energi på båda ställena, men att det är en lång väg att vandra fortfarande. Och väldigt intressant att se på ett klassiskt bollförande lag, som vi väl ändå får kalla Milan, som ju gillar att ha mycket boll. Det var inte så mycket av den varan mot Juventus, och väldigt uppenbart att man ju är inte bara ett nummer
mindre än Juventus den här säsongen, utan till och med 2, kanske 3. Det var en otroligt stor skillnad på lagen. Men energi kan ju flytta på berg, så att det var ju nära. Det kom ett sent mål i matchen i helgen. Så inställningen var ju inget fel på. Och det är ju precis det de håller på att vinka om på sin läktare också. Han var inte helt nöjd, Berlusconi. Berlusconi var inte helt nöjd heller, utan efter matchen. Nej, det är han, klart han långbollar, aldrig... att han ville ju att de ska spela, tyckte att det här var inte ett Milan jag vill se. Och... Nej, men det blir ju intressant att se om Inzaghi har det så att säga, bollförande han... spelet i sig. Det är inte jag så säker på. Nej, det är ju verkligen intressant fråga, eftersom han är... Och om de nu, för jag utgår ifrån att man vill, det är klart man vill. Jag menar, det finns i deras DNA. Milan gillar att ha mycket boll. Med den ägaren kommer det vara så att det krävs, kraven ställs. Ja, så det är och det fanns ju redan innan den ägaren. Alltså det ligger jo, visst, men det kan ju komma en ny ägare som ändrar de förutsättningarna såklart. Även om jag håller med dig att det borde alltid vara i DNA. Men skitsamma. Jag tycker däremot att han är helt rätt. Det hade kunnat bli 0-4 om de hade spelat. Ja, han har ju inget annat sätt att spela med. Men och det handlar Leonardo inte... när han var tränare för Milan när de mötte Inter som var i samma position som Juventus är nu, när de var där, hur han försökte gå ut och spela possession fotboll och de visst så jättebra ut i en halvtimme innan Inter kontrade in 1-0 sen så rasade ja och då vet inte jag om. Men den känslan var ju väldigt... efteråt satt och tänkte att ja, de försökte i alla fall spela fotboll. Eller? Men jag tycker den känslan var väldigt närvarande här. Jag såg den i Milan sällskap och jag sa och det var ju såklart perspektivet att helst vinna, inte förlora. Men jag satt som neutral här, för jag kände mig att jag var det. Att, jag menar, viktigast ur ett Milan-perspektiv är ju att det inte står 3-0 efter 30 Nej, minuter. Men exakt. Ska man bygga ett lag så är det här rätt att gå. Så var det ändå okej. Okay. Det var okej okay, liksom. Det var... Och dessutom så faktiskt hoppas jag att Zapata har fått visa nu. För jag vet inte vad... Han har ju såklart brister, tydliga brister i positionsspelet. Attityd har ingen aning om eftersom man inte är med i omklädningsrummet. Men han får ju efter att Allegri lämnade verkligen slåss för att ta en plats ens i truppen, känns det som. Och för mig är det den första mittbacken, eller enda mittbacken som har kvaliteter som de andra inte har, som de ändå måste ha. Den enda som kan täcka en bakyta. De andra tre, eller Mexes, fyra är det. Mexes, Rami, Bonera, Alex. Alla fyra är ju rätt duktiga med baller, tuffa fysiskt framåt, men har de är inte jättebra bakom sig. Och rätt lika tycker jag. Så att jag tycker det är verkligen märkligt. Så att i det avseendet var det nog bra. Men jag tycker fortfarande att Milan har lång väg kvar att gå. Där Inter, om vi ska göra den parallellen, Inter är ju... Topp 3 i år är ju... Är det, alltså skulle det hända, mycket skulle det falla kommer rätt. Inte hända, men... Wow, då är det ju en sån succé så att det då står ärligt. Då är ju Inzaghi bättre som tränare än som spelare. Ja, då är han, precis. Då är han och då ska januarifönstret dessutom vara bra. Det ska man också komma ihåg. Det vilket man ofta glömmer, synnerhet folk som kanske inte har varit verksamma i idrotten, att det sker ju faktiskt utveckling på träning och matcher dag efter dag efter dag. Så jobbar man på bra så kan man med en halvbra trupp gör den riktigt bra under ett år. Mm. Så att man får inte glömma att den aspekten finns. Sen är det januarifönstret är ju rätt betydande trots allt. Men man vet ju inte om Berlusconi du kan sälja en 15% av klubben till någon som kommer in med pengar och på något sätt vill satsa igen. Men nej, jag håller med dig. Att det ska nog mycket till om någon ens ska vara med i topp 5 skulle jag säga. Ja, jag håller med. Det... Då är inte längre komma. Jag gillar ju verkligen inte. Nu fick de en liten fadäs igår. Men jag tycker ändå Palermo borta. Det är ingen lätt borta match. De gjorde ett mål som vi nu i efterhand kan konstatera att det borde ha godkänts. Det är fortsatt rätt, de har inte riktigt flytit Inter kan jag tycka. Nej, och det jag menar, det betyder, man känslan är att det finns en utväxling där som bara väntar på att hända. Jag känner väl inte riktigt efter att ha tittat på Milan att nu kommer snart utväxling, utan det är snarare tvärtom att shit, vi håller här och verkligen ser till att vi inte rasar. Mm. Det är inte liksom... lägga in en högre växel. Så. Nej, och Inter har väl möjligtvis det problemet som de alltid har Mazzarri, att ska de föra matcher så är de lite statiska tycker jag. Men apropå det med Milan, jag såg att de hade den, nu har jag kanske tagit bort den, men det var ju någon ganska rolig stat inför matchen som Gazettan publicerade, ja, jag har tagit bort den, men det Milan hade gjort, avslutat klart mindre avslut än Juventus hade gjort mer mål, hade släppt in till dubbelt så många avslut och släppte in mer mål också. Men alltså, egentligen så har Milan haft ganska bra utdelning så här långt på mål. Så till, skulle man normalfördela det statistiskt sett så
skulle Milan egentligen kanske haft 0 poäng efter de matcherna. Alltså nu, fotbollen är ju inte så, men bara för att sätta ytterligare perspektiv på det du sa, att Milan faktiskt kanske då än så länge balanserar lite när det faktiskt kan, det finns en nedsida där man inte känner att det fortfarande är tvärtom, att det kan bli en uppsida som är rätt stor när det väl lossnar de här tillfälligheter som. Men ja. Och frågan är ju vad som händer på energin, och eftersom vi ändå är i Italien så kan vi ju faktiskt prata lite Napoli också ju. För jag menar, igen. Mm. Nej, men nu, jag tycker det är jätteintressant, för nu var det ju, nu sprattlar man ju till Europa, och skulle ju någonstans det vara ett bevis, och så skulle man ta ligan och gå bra igen här, och så fick man tvärtom en jättebacklash igen där det verkligen liksom inte ser bra ut. Så att det är ju varningsflaggan är ju hissad något enormt i Napoli. Jag kan inte se det på något annat sätt. Det är intressant också. Jag menar, det är så lätt att göra bokslut efter 10 år, eller hur? Eller hur? Jag menar, okej, projektet har hållit på 10 år. Men känslan är ju att det... Har han hållit på 10 år? Ja, på 10 år nu, ja. Men här, där är ett stort... De Laurentiis, alltså. Ja, det är stort på... Och det kommer säljas delar där. Han har ju... bara säga, när ni är klara med det, går ni vidare på Lecce Regina? Måste absolut. Men det, bara för att ta det, Napoli, när man pratar om Napolis, det här projektet, där, är det, där måste det ju nya ägare, det måste ju någon som skjuter till pengar också. Det kan ju inte bara vara en president som hämtar pengar varje år. För det har ju ryktet gå om att det är till salu, och de kommer det med kommunikera vara. Om att de är, hej, vi är inte alls det till salu. Det måste ju vara till salu. Ja, det är ju någonting som är lurt här liksom. Svarare än så är det ju inte. Men återigen, sak har sin tid, va? Och sen kan man ju fundera på, är de längre än 10 år, eller är de 10 år, eller är de kort? Normalt är väl att det är kortare än 10 år, såklart. Men inte nog. Jag tycker det är intressant att faktiskt ta en jämförelse. Vi hade 10 stycken år med De Laurentiis. Vi vet inte vart det tar vägen, även om energin är låg. Bilden här, vi hade ju ett Serie C-derby i helgen då, som ju är ett jätteintressant exempel på det här med energi och vad som händer när eventuellt saker och ting tar slut. Det vill säga, det var Lecce mot Regina, och Lecce vann med 2-0. Resultatet är egentligen inte det jag är ute efter, utan det jag är ute efter att här spelar i Serie C två klubbar som i Lecces fall har 15 Serie A-säsonger från 85-86 och framåt, varav 10 i riktig, så att säga, modern tid. Och i Reginas fall 9 stycken serialsäsonger från om det är 0001, tror jag de går upp första gången. Det tycker jag är intressant. Det såg så bra ut på små ställen i Italien, södra Italien, absolut. Men ändå, det är också ett bevis på det här med att projekt, när projekt tappar energi, när luft går ur, när, vad vet jag, någon sportchef försvinner, någon spelare försvinner. Man kan ju alltid vända men vidare på absolut, vad utlösande faktorn är. De nämner nu, så är det verkligen mycket mer personligt orienterat. För Lecce har inte råd att ha en stab på det sätt som Napoli har. Napoli har ju en botten, men visst är det så. Och nu pratar södra Italien. När jag var där nere så var det 5 eller 6 lag i Serie A som var, och nu går det inte bra för dem. Och det, där är det ju verkligen, men då... Jag vet inte, hur skulle Lecce kunna ha kvar det? Jag menar, det är ju så. Det är en gyllene generation ofta. Det är ofta en bra sportchef som lyckas med några bra affärer. Men det här, intressanta det är ju när du lyckas... Napoli riktigt, när man för Napoli lyckas förlänga större, liksom. De här... Ja, men Napoli är större, går ju inte att jämföra såklart. För Napoli är ju... Napoli är ju på riktigt trots allt, liksom. Du, grabbar, vi ja, precis, lite så här underground problematik. Ja, kapitalet står utanför och vill åt vår studio. The scene. Ja, precis. Ja. Så att vi egentligen ska avsluta nu, men jag tycker ändå att vi gör så att när det gäller Dortmund så plockar vi upp den tråden längre fram. Ja, vi ska även utveckla offsprings till Barcelona, som jag tycker inte liksom Christian hakade på nu. Nej, men när jag visste Bayern, att kapitalet stod där ute. Och du ville prata om det här istället. Ja. När Bayern och City måste vi liksom reda ut och se vad som händer med de här offspring. Men kanske det är ju jättespännande, för det är ju samma, det är ju lite grann kan man säga, det är ju en offspring av den här diskussionen vi hade nu med vad var det med det här Regina som funkar så fint, och det Lecce som funkar så fint. Ja, vad var det med det här Barcelona som funkar så fint? Vi ska plocka ut någon ingrediens, och så ska vi liksom se om den är överförbar.
Om den är flyttbar helt enkelt. Och det verkar ju som att den eventuellt är det. Exakt. Ena fallet. Åslund kan vi konstatera inte har tittat tillräckligt mycket på Dortmunds sätt att spela. Nej. Men han är det trött också på Klopp. Nej, det är absolut nej, inte. Nej. Däremot så är jag trött på jämförelsen Klopp-Wenger som vi pratade om vägen hit. Den är för mig lite svår att göra. Liksom. Det är bra. Ja. Mm. Innan vi slutar. Malmö då? För att ta den snabbare Malmö? Ja, jättesnabbt. Ja. Malmö, vi såg alla den matchen. De spelade en fembackslinje sist. Mot Juventus, alltså sist, förlåt, i Champions League. Vi visste att Juventus skulle trycka ner dem. Vi har Juventus i rötta. Juventus behöver en trebackslinje. De har Marquinhos hittan här, väldigt två inmittfältare. De här två yttermittfältarna, speciellt Lichtsteiner, är extremt offensiv. Men även Asamoah eller Evra som spelar här ute har ju höga utgångspositioner. De har en forward där, Tevez droppar och så har de Llorente. Att Malmö skulle spela femmaxklinje tycker jag var ett klokt beslut. Det kunde ha blivit 4-0 på en kvart i värsta fall. Det vill man säkra. Problemet Malmö gjorde tycker jag är att när man spelar så här så måste de ha funderat på att de inte skulle kunna komma ur här med bollen när de blir av med, när de vinner den. Utan att de skulle bli riskera hamna väldigt lågt väldigt länge. För att kunna hota de här ytorna som de ändå på förhand pratade om, det vill säga runt Marquinhos som inte så väldigt vill att defensiv spelare, så borde de haft en tydlig struktur på det här för att paniklösa saker. Vad gör man med den trebackslinjen när man vinner bollsida? Den kommer alla backar egentligen. De måste ju flytta över på den sidan. Malmö har två forwards. De har den här killen som de fick spela upp på. Där är de enormt aggressiva, alltid Juventus och många andra lag. Vad de, tycker jag, borde ha letat efter när man vinner boll här, blindo ska man spela den här ytan. Det funkar extremt bra mot lag Juventus när man listar till exempel som är här uppe. Den här ytan är helt tom och i den rörelse som han gör finns det stora möjligheter att den här bollen hamnar som Malmö spelare. För det är det det handlar om. Man vill säkerställa att chansen är stor som möjligt att vi får tag på bollen. Och det här borde man prata om. Det här borde man gjort konsekvent. Flera gånger skulle den kanske ha gått till Juventus spelare ändå. Men så det blev nu, spelar man upp den, blir av med den och så blir det trycka ner. Ja, nu slutar. Nej, vänta. Så här. Vi ska bara Harreide, det borde veta bättre. Jag tycker att Harreide som är en väldigt duktig tränare. Ja. Och det här borde de ha sett att Juventus är sett. Juventus är extremt lätt att se det emot tycker jag. Ja. Och det förvånar mig lite. De kanske hade det här på plan att de skulle göra och inte lyckades. Det vet vi ju inte. Men det är ett väldigt lätt sätt med två, när man ändå väljer två forwards att komma ner. Alltså få tag på den här. Den spelaren kommer komma i press. Men då har man faktiskt tid att börja fixa en omställning. Skönare att gå mot Cáceres än Chiellini också. Det kan jag tycka också. Härligt! Mm. Glöm inte bort Christian Borrells tävling om ni ser en tävling. En pizzeria som heter Barcelona runt omkring i landet. Ja, hur hashtagga Eurotalk. Lägg in bilden på Twitter. Om det är någon som vill skicka kaffemuggar till oss så gör det. Vi är ju the mother of all underground. Så men vi behöver allt. Mm. Och vi behöver en sponsor så att vi inte blir utkastade från studion. Nej, så att om det är någon som sitter inne och vill finansiera detta lilla projekt som vi rattar. Så ja, precis. Det är en fin övning. Ja, precis. Energin finns. Energin finns. Ja. Nu är det tyvärr regnavbrott här. Vi gör en Friends Arena. Vi stänger ner här lite grann i förtid och tar en lång paus. Och kommer tillbaka om fotbollsförbundet snack nästa gång, ja, för det måste vi ta. Jag har ju en liten beef just nu på min Facebook med en representant, en tjänsteman på förbundet som tycker att allting är fantastiskt och att jag är en sån som vill backa in i framtiden. Vilken eloge! Ja, eller hur? Och han kan inte se problemen tycker jag riktigt med som omgärdar den här nationalarenan. Men det är som det är. Nej, precis. Ögonen är det första man blir blind på, eller vad man sa. Bland annat. Mm, tack för det. Mm. Jo. Jag skulle...